Idag ska jag berätta lite om hur vi tänkte när vi konstruerade väggarna till utställningen Rädd eller beredd. Häng med! Utställningen Rädd eller beredd är en vandringsutställning som är inrymd i en utvikbar container. Precis som vanligt med vandringsutställningar så ställs det ju extra höga krav på materialval och konstruktion. I och med att det ska monteras upp och ner så många gånger så slits utställningen mycket mer. Vikt och hanterbarhet är också viktiga aspekter just för att det ska kunna hanteras på ett bra sätt av de som monterar och monterar ner den. Formgivarna till utställningen ville gärna bryta den stållådskänsla som blir inuti en container med hjälp av att klä den med tre ribbor. Det tyckte vi verkade bra och såg också då möjligheten att skapa lösa inneväggar som också kunde fungera så att det döljde teknik och kabeldragningar bakom sig. För att göra de här inneväggarna hanterbara så ville vi ha dem i ett lämpligt mått. Så vi försökte hitta ett minsta gemensamma mått och det fick avgöras av de stora bildskärmarna som finns i utställningen. Så vi kom fram till ett mått som var 1045 mm som vi tyckte var hanterbart. Så alla väggmoduler har det här måttet och det underlättar också vid frakten sen. För då ska alla väggmoduler hamna i mitten av containern när den viks ihop. Och för att kunna surra det på ett säkert sätt så är det ju en stor fördel att alla väggmoduler är lika breda. För att kunna hantera de här väggarna på ett bra sätt så byggde vi också om en sån här vikbar pirra eller säckkärra som man kunde köra in under väggarna och lyfta dem och flytta dem på ett säkert och bra sätt utan att behöva lyfta för tungt. Nu tänkte jag gå över lite till att visa vilka material och hur vi gick tillväga för att tillverka de här väggmodulerna. Här har ni i stort sett alla beståndsdelar i de här väggelementen. Förutom då tekniken, elen, medietekniken, sådana saker. Formgivarna ville som sagt ha en treribbskänsla. Och då ville de gärna ha reglar av den här dimensionen med liksom kanten utåt. Så det blir som en rombform. Också för att bryta av den här stållådskänslan. De hade från början ritat det som fyrkantiga reglar så här. Efter lite diskussioner så kom vi fram till att eftersom väggarna bara skulle ses från en sida så kunde vi ju lika gärna klyva en sån bit i två delar och använda. På så sätt kunde vi spara halva materialåtgången. Det här gjorde vi genom att göra en sån här enkel jigg som vi satt i vår justersåg. Och sen klöv vi bitarna på det här sättet. En annan sak vi gjorde med de här ribborna, med tanke på slitage och så blir ofta vassa kanter slits väldigt mycket eller slås i när man flyttar de här väggarna eller någon skrapar emot med nyckel eller någonting. Då rundade vi de här ytterhörnen en aning, knappt synbart, men det gör väldigt stor skillnad. Det gör också att färgen sen fäster mycket bättre än på ett vasst hörn. Sen fasade vi av den här kanten innan vi klöv den. Och det var för att när sågklingan går igenom och den går ut i en spets så där, då slår det väldigt lätt ut små flisor. Vilket kan göra att den inte ser helt rak ut från sidan, den här ribban. Om det slår ut små flisor. Men om man har fasat av den här kanten lite grann, bara några millimeter, så blir det som en liten rak kant här bak. På så sätt så säkerställde vi att alla ribbor blev lika breda. Till själva bakom konstruktionen till de här ribborna så var vi tvungen att ha någon form av modul som håller ihop ribborna på rätt avstånd. Det vi gjorde då var att vi använde oss av sån här konstruktionsplywood. Den här behövde inte vara av lika bra kvalitet i och med att den skulle vara bakom ribborna så kommer inte den synas. I den så fräste vi ut grepp för handtag, även för ingångar för kablar och sådana saker. De här ribborna målades sen med en faluröd. Det var också enligt formgivarnas önskemål att det skulle bli som en stugkänsla. För att sen montera de här väggsektionerna som vi gjorde så tunna som möjligt, de är ungefär 70 mm tjocka, så använde vi såna här typer av upphängningsbeslag som ofta används till köksmodulmontering. Man sätter fast den här i väggen. Skruva fast den så är det en liten krok som man hänger på som är också lite justerbar.
Det innebar att alla väggelementen hade två sådana krokar på sig. Man kunde hänga på och sen skjuta in den sista biten. Så man kunde hänga på, koppla ihop sladdarna och sen skjuta väggelementet på plats. För att skapa en bra akustisk miljö i den här utställningen, där det ska vara cirka 15-tal gymnasieelever som ska jobba i olika grupper, så kan det bli rätt stimmigt. Och då såg vi också nyttan av att i de här väggmodulerna bygga in någon form av akustikduk eller akustikdämpare. Så vi valde att ha en sån här svart, ganska matt akustikduk som också är brandskyddsbehandlad. Den här kunde vi helt enkelt bara skjuta med häftpistol fast på baksidan utan ribborna. Och den bidrar till att dämpa ljudet i containern. Hoppas ni har lärt er lite mer om hur vi gick tillväga när vi konstruerade och byggde utställningen Rädd eller Beredd. Har ni frågor så får ni jättegärna höra av er.